Det är Bamse-Linda det här. Hoppas alla mår toppen. Jag mår helt okej. Det är för att jag har varit sjuk på nästan hela veckan i den här veckan. Och det kan ju påminna för jag har varit sjuk. Det är för att jag har haft corona. Har jag haft. I torsdags har jag haft det. Och det är inte första gången jag fick coronaviruset eftersom jag har varit sjuk. Och jag har hört att corona kan vara lite farlig. Och det är inte så bra att ha den som är lite farlig. Och det är därför man ska vara försiktig så att man inte smittar alla andra. Och jag är lite rosslig i halsen men det går över. Och det är bra om man dricker mycket vatten. Till exempel någonting. Sorry att jag hostade. Hoppas jag inte gör någonting. I alla fall, jag kommer jobba på tisdag. Då ska jag skriva nya låtar som är på gång. Som jag gillar. Nej, jag menar inte så. Jag menar. Jag vet inte hur ska jag förklara vad jag menar. Jag menar att jag ska skriva nya låtar. Vad det är någonting som ska handla om. I alla fall. Vad ska jag säga något mer? Jag hoppas att jag är på benen snart igen. Och det kommer jag att bli småningom. Igår har jag kolla på Talang med min mamma och det var jättetrevligt att kolla på Talang. Ja, det var jättetrevligt. Som sagt, jag har haft corona men jag mår bättre. Det gör jag. Jag har varit sjuk och fick hög feber. Jag har varit krasslig i halsen. Väldigt hostig och väldigt hes. Och väldigt rosslig i halsen. Och jag nös på morgonen. Vad gör ni? Alla nyser ibland. Inget fel med det. Men alla nyser ibland. Och näsan rinner ibland. Förlåt, jag bara. Ja, sorry. Näsan rinner, det går över. Jag har haft huvudvärk i torsdags. Jag har inte sovit så himla bra i de här senaste veckorna på grund av att jag fick corona. Tur att jag överlever, att jag klarade mig och på tisdag ska jag jobba igen och skriva massa nya låtar som är på gång och som jag gillar och
Jag älskar att sjunga och dansa, skriva låtar och spela teater på jobbet och sorry, men min näsa rinner, jag blir så irriterad. Ja, i alla fall. Jag har ätit idag. Jag åt köttbullar och makaroner och mjölk till lunch har jag gjort. Och det var jättegott. Det var det. Måste jag säga något mer? Nej, sen ska jag kanske skriva nya låtar som är på gång skriva låtar som är på gång lyssna på musik som gör mig glad och skriva i boken istället för att hänga över folk på internet med min personal. Sen så var det att jag hoppas att jag kommer på tisdag kväll till media så att jag kan göra en till vlogg med mina kompisar som heter Musiker och Band. Det ser jag fram emot. Jag hoppas att jag får komma dit, annars får jag vänta tills när jag mår mycket, när jag är frisk igen. Men jag är kanske frisk, men jo, jag är frisk idag till exempel. Det är jag, men jag ska vara försiktig så att jag inte smittar de andra i alla fall. I alla fall, vad ska jag säga? Jo! Nu vet jag. På tisdag är jag på jobbet som jag älskar. Jag älskar att sjunga, dansa, skriva låtar, jobba som konstnär och modell och fotograf. Och det gillar jag jag älskar att stå på scen som gör mig jätteglad. Så vi ses nästa vlogg.